i den nya havnen i Tönsvika som skulle vara den en av de stora näringssatsningen i Tromsø, så ser vi att det är väldigt tomhet. Och det är ju det som är problemet med högre och FRP sin näringssatsning i den byn här. De har varit nästan ensidigt upptatt av oljenäringen. För SV är inte framtida oljenäringen. För oss är framtida kunskap och kompetens, koblingar mellan allt det som sker innanför alla de spännande bedrifterna på IKT, på rom, på marintech, bioteknologi i Tromsø.